Spring, spring, spring! Vi måste härifrån för att de kommer att jaga oss. Jag bara följer efter den här killen. Vänta, va? Oh, här är Timmy, va? Eller? Nej, det är Max! Välkomna hörni, idag ska vi göra något riktigt, riktigt läskigt. Vi ska nämligen spela Jenna Story. Och jag är rädd redan nu, okej? Okay? Men jag tänker att vi måste ta och klara det här, för jag vill ju gärna spela igenom det här och se vad den här storyn tar vägen och sånt. Så hörni, spänn fast säkerhetsbältena, för nu tar vi och åker. Okej, okay, och bokstavligt talat så ska vi åka. Om 20 sekunder så åker den här bussen, så att vi tar väl hoppan med, va? Vi ska ta oss in. Det är normalt i en story att man hoppar på en buss, en lastbil eller något liknande. För att verkligen komma in i spelet då. Åh nej, han skriver, this is gonna be scary. Vänta, va? Vi alla hamnar på kö nu. Vi sitter på bussen. Oh, vi är ganska många dock, det gillar jag. Jag gillar när vi är flera, för då behöver man inte själv känna sig så utsatt. Om Jenna skulle jaga en så kan man alltid säga, ta den här gamla gästen bakom mig istället för mig. Så här är busschauffören som säger, jag har precis fått mitt körkort idag. Så se till att ni alla håller i era säten. Okej, okay, GPSen säger att vi är framme om en timme. Vi får väl lita på det då. Ja, busschauffören skyller på att han är ny på jobbet. Kan vara så att han inte riktigt har tänkt sig för, va? Åh nej, vänta, vänta. Vad är det här nu då? Ett bi? Han bromsar för ett bi. Okej, okay, alla klarar sig. Hallå? Vänta, var är biet någonstans? Där borta. Tjenare! Alltså den här busschauffören, han måste vara framröstad till årets sämsta busschaufför. Han kör in i trädet, han åker fel och han glömmer mobiltelefonen. Okej, okay, så nytt objektiv. Vi ska nu hitta hjälp. Okej, okay, busschauffören säger att jag kommer dit till huset. Vi möts upp där, men var försiktiga. Var är huset levande? Men vadå? Kan man bli ofad av de här bina då, eller? Vad är det som händer? Åh! Oh, eller vadå? Jag bara springer där. Aj! Hallå? Nej, busschauffören säger att jag glömde räkna alla när vi sprang, så kom alla över säkert, eller tappade vi någon? Och det är någon som säger det också, det här är absolut den värsta busschauffören vi någonsin har åkt med. Och då ljuger vi inte heller. Okej, okay, så nu måste vi alltså försöka hitta en väg in i huset. Oh my god, det var någon som hittade en arm nergrävd. Busschauffören frågar, vad menar du med att du hittade en arm? Jo, den ligger ju nergrävd där. I en grav. Okej, okay, så busschauffören frågar om det är någon som hittar en nyckel in. Så vi måste hitta en nyckel nu. Åh nej, så vi skulle grävt i soporna. Men vi behövde inte det, för det var någon som hittade nyckeln. Nu säger busschauffören, vi behöver alla ta oss in här nu i huset. Jag ska bara ta och låsa upp först. Åh nej. Det var någon som tittade på oss härifrån. Och ni vet hörni vem det är. Men vänta här nu, det är ju hur många som helst. Vadå, varför syns bara jag för? Varför är de bara på mig? Spring härifrån! Oh nej, get inside the house. Hur gör jag det då? Oh. Är vi bara tre stycken förutom jag som har klarat oss? Och busschauffören säger att han har tagit fel nyckel hela tiden. Det är någon som säger att han har världsrekord i att ha så Sveriges, nej, världens minsta hjärna. Vänta, vad säger busschauffören nu? Oh, nej, busschauffören säger att jag har riktigt, riktigt dåliga nyheter. Och vad kan det nu vara? Jag har tappat min telefon nära bussen. Förmodligen ute på vägen där någonstans. Oh, nej. Han vill att någon ska offra sig för att springa och hämta den. Varför ska vi göra det? Den här killen verkar ha koll på läget. Hoppas jag i alla fall. Okej, så vi måste vänta på att Piggy ska klara av det här nu. Lycka till, våran hjälte. Åh, han kom tillbaka. Vänta, va? Vart är han någonstans då? Hallå? Åh, han gick upp direkt. Nice! Bra jobbat, min gode herre. Okej, vi ska söka i källaren. Clear the boxes. Oh, det här tog tid. Vi ska kolla de här lådorna efter nyckel eller något. Det här är någon stor dörr, typ som ett kassavalv eller någonting. Snälla säg att det är den här nu då. Åh, där är sovrum! Så måste vi upp till sovrum 1 här nu. Ja, men vänta, här står ju han. Pinky stod ju redan här inne. Okej, okay, så det verkar som att han hittar någon form av dagbok av något slag. I den så står det, Timmy har inte gått tillbaka till skolan på några dagar nu. Jag är lite orolig. Jag hoppas allt är okej. Okay. Sista gången såg Timmy så var med nya tjejen. Ah,
vet nu vem det är. Det är Jenna. Okej, okay, så de måste sitta om Jenna vet någonting om varför inte Timmy finns någonstans att hitta. Och här, ja precis, de kom på att hennes namn var Jenna och försökte prata med henne, men någonting är bara konstigt med den här Jenna. Kanske är hon ansvarig för Timmys försvinnande. Han säger jag kommer följa efter Jenna hem efter skolan för att se om det är någonting konstigt med henne. Nästa gång, nummer 5 här, då kan han inte hitta Timmy. Han letat överallt, men han tror att Jenna har upptäckt honom. Oh. Han skriver att Jenna är alltid runt om och kan höra fotstegen vid dörren hela tiden. Åh, det borde bara vara en tidsfråga när han blir hittad. Va? Så finns det inget mer? Så det sista han skriver, det är bara en tidsfråga när jag blir hittad. Och sen så är det då helt tyst. Finns inga mer. Åh, nej. Tror ni att det är Jenna som är där ute? Det tror jag verkligen. Men hur kan det vara så många av Jenna? Det är någon som knackar från sovrum 2. Åh. Nej, säg inte att vi ska öppna det där nu. Hallå? Är det någon här? Vem var det som knackar? Nej, vänta, här är ännu mer notebook. Piggy hittar den igen. Alltså, han är så snabb, den där Piggy. Okej, så vi måste samlas nu, för att det här kommer förmodligen vara väldigt viktigt. Det kan jag förstå. På något sätt så har jag lyckats gömma mig från dem. Jag har lämnat den andra halvan av min notebook i det andra rummet ifall att de fångar mig. Så jag ska försöka lämna det här hemsökta huset så fort jag kan. Så fotstegen har kommit varje timme av dagen nu. Och jag vet att det är Jenna som måste jobba med någon. Okej, så han var tydligen kunna smyga sig ner i källaren och blocka utgången där. Aha, och så han hittade en hemlig lucka som måste vara någon liksom ingång eller någonting. Men jag ska gå ner och utforska det. Det är kanske där man kan hitta Timmy, säger han. Och under tiden han utforskar det här så hittar han en labyrint. Okej, så... Alltså jag borde inte gått dit, men det verkade som att det var en utgång. Okej, när jag flyr så måste jag blocka det här på något sätt. Ah, och därför lämnar han då den här notebooken för att någon hittar den, typ vi. Så vi kan säga att de hittar aldrig Timmy, men jag måste rädda mig själv medan jag kan. Lycka till. Okej, så vi måste snabbt ner i källaren innan de kommer in, de här Jennas. Okej. Ge mig en gång till, tack. Kan jag få öppna den här? Fortsätt. Åh, oh, vänta. Nu kommer den upp lite, eller? Yes. Åh, oh, nej. Åh, oh, snabbt ner. Spring. Vi måste härifrån för att de kommer att jaga oss. Okej, jag bara följer efter den här killen. Vänta, va? Åh, oh, här är Timmy, va? Eller? Nej, det är Max. Det var ju fler personer som har försvunnit här. Så nu är det vi bara 3 stycken. Alltså vi som var så många från början. Okej, Notebooken sa att det finns någonting om en labyrint och en utväg. Men det ser ut som att det är blockerad av något. Okej, så vi måste hjälpas åt nu för att ta oss igenom den här labyrinten. Oh, en crowbar. Nice. Så nu har vi hittat våran fot. Då kanske vi kan ta och försöka få upp den här. Nice, luckan! Yes! Åh nej, hörni, ser ni vad jag ser? Det blir en obby. Och jag har ju bara ett bil på mig. Okej, vi måste skynda oss igenom den här nu. Åh nej, jag förstod det. Nu har de hittat ner också. Okej, vi måste ta oss härifrån. Snabbt som bara ögat kan nå. Whoopsie daisy. Tappar vi någon på vägen här nu? Ja, det gjorde vi. Åh nej, vi tar hem upp dit då. Hörni, hur gör jag? Jag har varit ufad. Jag visste inte, vi får spana om. Grab C's hand. Jag måste snabbt upp och ta en hand. 9. Men hörni, ser ni nu att jag är ensam kvar? Nej, Jenna har tagit allihopa. Buskafaren säger, jag tror att alla klarar sig levande. Jag skyddar dem. Men är du säker? Det känns som att det var fler på din buss. Ja, alla de klarar oss från busskraschen. Va? Nu säger de att vad bra, då kommer vi säga att du är en hjälte, busschauffören. Nej, en hjälte säger han då. Nej, det är bara så att jag är den bästa busschauffören i världen. Va? Jag hoppas att jag går in och säger någonting nu, för att det här stämmer ju inte. Hur kan han få bli hjälten när det är han som har klantat sig hela tiden?
Vi klarade oss ut. Vi tog oss ut från Jennas hemska hus. Vi fick dock inte riktigt reda på, hörrni, vad som försiggick där nere. Har du någonting att tillägga om det här spelet? Vad som försiggick? Varför Jenna gjorde som hon gjorde? Skriv en kommentar i kommentarsfältet. Glöm inte bort att prenumerera på kanalen. Ses vi nästa gång. Hejdå!